Hallå allihopa, välkomna till en ny Rocket League-video. Vänta tills det slutar låta, nu kan du göra. Kör. Hallå allihopa, välkomna. Vänta, nu kan du göra. Ufru, kör. Tjena allihopa, välkomna tillbaka till en ny Rocket League-video. Det har kommit en ny säsong och vi har inga ranker. Och vi ska se vad som... Jag gjorde mål! Woo! Gilla videon direkt för det feta målet. Det är en ny säsong och vi har tappat våra ranker. Och vi ska köra de första matcherna nu. Kolla om vi får några goda vinster. Och nästa vecka blir det nog att vi får våra ranker då, den här nya säsongen. Så att gilla, prenumerera, allt det där. Vad säger Kevin? Exactly. Imagine, du blir så glad för mig att mål. Vet du hur snyggt det var, eller? Det var ju det värsta jag sett. Det var ju hur snyggt som helst. Var det snyggt? Flyg, Kevin, flyg! Fan. Jag har den. Jag har den. Och där kommer flygande Kevin. Vad fan sjukt. Nej, det är mål. Men alltså, Kebbe skjuter alltid hem bollen. Alltså, det är helt sjukt. Han kommer ju sätta den. Nej, alltså, det var nej, visst det var du. Inte jag. Var det inte du? Jag svär, nej, det var du som sköt hem bollen. Jag andra hållet. Var det YouTube, om det var Kebbe som sköt hem bollen, kommentera. Jävla ballchaser. Du är ju ballchaser. Nej, just det, du är boostchaser. kör. Har du tappat det? Hur fan, hur slider man, Kebbe? Und. Där, okej. Okay. Ja, du är nästan självmål, Kebbe. Jag räddar den. Nej, du behöver inte rädda den. Passa nu då. Åh, herregud. Nej, jag hade min boost togs. Min boost tog slut. Och ta den, Kebbe, jag har ingen boost. Snälla, säg att du träffar den, så jag. Ja, men du. Skjut in den nu då. Men låt mig ta den. Det är klart att du går för boosten istället för bollen. Vet du vad? Mina tre matcher som jag har kört i competitive har jag förlorat. Har du nej, förlorat alla tre. Nej. Det är väl därför vi möter noobs nu. Tar den, Kebbe? Skjut den då. Nej. Vi måste vinna detta nu om vi vill ha bra ranks. Om du vill ha bra rank. Jag har den. Låt den vara. Ja, jag tar den. Ja. Jag drog som fake så de missar allihopa. Kolla mig här nu. Här kommer jag, fäckar. Åja. Ja, det var bara fake. Jag vet. Kan du sluta köra som Spiderman eller? Oh, nej. Du nej, passar. Nej, du passar han. Var det jag? Vi ska se vem som passar han. Det var du som passar. Det var för du knockade mig. Ja. Oh. Nej, det var jättesnyggt. Oh my wow, god. Jag failade. Kolla deras passning där. Ah, jag skulle haft den där, kolla. Ah, fan vad snyggt det där var. Kom igen nu. Ah, så du bara fyra, jag kan tre. Köra. Ja, 3-4-3. Alltså det är så nej. Jag kommer inte kunna måla ingen boost. Jag hoppas han missar. Nej, du missade den. Du missade den. Jag har en logisk förklaring. Kan du ta den och köra in? Nej, så... Nej. Alltså, wow, vad tog du vägen? Tack för att du kände mig. Vad tog du vägen där? Säg inte att du gick för boost. Det gjorde jag säkert. Jag har ingen boost nu. Och är det en mål så är det snyggt. Nej! Ja, det är lugnt. Oh, det har varit snyggt att du satt den, då. Vilket jäkla hopp. Wow. Ja. Man ser att du är noob på toppläget dock. Ja, men där kan man inte göra något. Åh, vad snyggt! Fan. Nej! Åh, vad snyggt det hade varit. Om du... Åh, wow. Kom igen, Kevin. Kan du inte skjuta? Nej. Overtime. Kan du ta den där? Tar du den, Kevin? Jag kör. Nice. Jag försöker lägga in. Är du med? Ja. Nej, du räddade bollen! Kebbe räddade bollen! Vad fan? Ja, det är bäst fan, det där är mål nu, Kebbe. Alltså, oh my god. Han passar mig och så hoppar han och räddar den själv. Det där var fan det sjukaste. Varför hoppar du ens? Jag hoppade inte ens. Jag flög, jag kom ifrån väggen. Jag körde på väggen och sen nice. Körde bara in mot mål. Nej. Alltså, jag bumpar dig 10 gånger. Vad är de på med? Jag försöker igen. Nu kommer den in. Wow. Med. Ja, men vad fan. Ja. Nu kommer den in. Nej! Åh, nej! Åh, nej. Få in den igen. Nej, missa.
Ja, ser det. Kör hem! Nej! Så, jag sätter den där lukt. Åh, hur fan! Det lite. Vad gör du? Jag det hoppet där, där hörde man din stol. Det är mitt bord. Det är mitt bord. Ditt bord, så låter så. Ja, det är en grej som sitter under, som sitter lös. All right, 1-0. Det är du, Kebbe. Tar du en, Kebbe? Nej, nej, nej. Skjut, skjut, skjut. Alltså, du skojar! Kolla detta! Alltså, va? Det är den sjukaste måltjuven jag sett. Det var så jävla bra. Hur fan? Oh, nej, jag tänkte slå den igen. Nice där, snyggt. De hoppade över i allihopa. Jesus Christ. Åh, nej. Oj. Nej, jag hade inte tagit den. Vad gjorde du då? Vad dåligt. Kolla, vad gjorde du? Jag skulle ta den. Jag missade den. Jag träffade en prick. Åh, han hoppar på mig. Nej, nej. Kebbe. Åh, han missar. Nej, Kebbe. Alltså, vad fan är du? Jag sket i att pusha. Jag sket i att pusha för jag trodde du skulle ta den så jag hade studsat på dig. Kolla här, jag stannade. Stanna var? Jag stannade där precis istället för att hoppa. Herregud, du står ju jag trodde du skulle ta den. Mappen. Jag var vid målet. Nej, nu kommer Kebbe här. Men alltså, seriöst, vad gör vi? Nu får vi fan ta det 3-0 till 3-3 på 20 sekunder. Kebbe, nu får du tagga till. Vad fan är det där? Det är hål i bollen. Har du, Kebbe? Du skiter i bollen och går för nice. Och med nu. Ja, oh, nej. Nej, det var inte min alls. Jag hoppade. Alltså, den kommer gå rätt in nu. Oh. Nej, jag skjuter ut den. Nej, alltså vi måste göra mål nu, Kebbe. Fan, detta skulle ju vara vår vinst. Ja, vad händer? Hoppa på den, Kebbe. Kan du få in den? Ja, försöka. Var med. Där. Ja. Ja, jag trodde inte du skulle ta den. Jag litar inte på dig. Vad är du? Okej, över tid igen. Kom igen. Jag kör. Nej, jag, alltså vad fan, vad konstigt bollen går. Oh, nice, Kebbe. Ta inte boosten. Vad är du då? Jag är bakom dig, men jag har ingen boost. Du tog boosten. Ja, oh, nu är det mål. Oh, det är mål på den. Åh, oh, nej. Nej, synd. Oh my god. Åh, viktigt. Jag har ingen boost. Inte heller. Jag har noll. Han tar boosten hela tiden. Han kommer missa. Så ja, öppet mål. Jag har ingen boost, Kebbe. Ja. Nej, jag failade hoppet. Du måste ta den. Det är inte mål. Alltså du! Nej! Jag lovar den där! Oh! Det där är ditt fel. Hur är det mitt fel? Du skete ta bollen. Var? Nu direkt? Precis innan. Var det? Men jag såg inte bollen. Du gick för boosten istället. Vilket... Sluta skyll på mig. Du skyller alltid på mig. Ja. Nej, jag skyller inte alltid på dig. Jag säger att du är duktig. Ja, det är okej. Det där var 3-0 till 4-3. Det är lite skitdåligt alltså. Men den då, vad är det för vinkel? Vad är det där för mål? Hur sätter han den? Jag fattar inte hur man kan sätta den därifrån. Jävlar vad sjukt mål. Ja, ja, vi kör. Du eller jag? Kör du. Nej, de här är bättre än oss. Jag märker direkt hur de tar bollarna. Men, wow. Kolla. Åh, ja. Kevin Carey. De är det. Det var bara tur. Det är du. Kom igen nu så vinner vi. Kebbe. Vad är det då? Alltså nu Kebbe, vad gör? Alltså vad håller du på med? Vad kollar du står där? Vad håller du på med? Nej, du får inte skylla på mig nu. Vad var det där? Det där var fan, du kan skylla på dig. Nej, hempassan, Kebbe. Hempassar. Jag gör självmål, Kebbe. Hempassar, Kebbe. Är det jag? Wow, vilken jävla... Boost hämtar Kebbe då.
Alltså, när man ser den primärpen, det är ju antingen i hörnen eller två sidorna och hämta bus. Gör de mål. Ja, dock jag mål på den alltså. Alltså du är ju i varje hörn och hämtar busen. Ta den. Oh, nice Kebbe. Vad fan gjorde han? Hur fan tog han inte det? Han stod ju fan i mål. Alltså du gick ju precis för mitten boosten. Jag boostade för att hinna ikapp bollen eller? Ja, du går ju för boost hela tiden. Wow. Kan du ta den? Där. Lägg av. Nej, det är du. Ja. Oh. Det är lugnt. Du kör verkligen från boost till boost. Nej. Nej, jag fattar. Oh. Dude. Nej. Kör nu. Alltså. Ta det, Kebbe. Ooh. Nice. Det var snyggt. Snyggt. Nice jobbat. Oh, wow, snygg. Det var snygg. Wow. En liten extra touch där. Den får du skjuta. Nu har vi öppet mål om vi får upp den där. Där, ja. Och så kan jag lägga en liten... Som. Nej. Jo. Va? Aha, var det här som tog den? Jo då. Det var jag. Jo, men jag menar här. Nej, det var jag. Kolla nu. Jaha, var det du? Det var jag som tog den. Ja, så är jag. Forfeit. Vi vann den här ändå. Sista matchen. 2-1 står i matcher. Vi borde inte ha torskat den här första alltså. Fan. Ja, de är ju mer bara bullshasers än dig. Nu. Nej. Vi borde ha stått och kampade boosten. Nej! Han sätter den. Vilken med. Vilken jävla räddning han gjorde. Han var inte nog. Nej, den är mål. Oh! Du. Oh! Ofta du tog en ens boll. Helt sjuk. Epic save till och med. Det är typ första gången jag sett dig ta den. Ta en boll. Ja, ta det. Alltså ta det i målet. Där var det en dilemma. Boost eller boll? Boost eller boll? Jag såg hur du ville gå för boosten egentligen. Skoja. Nej, han är inte dit. Kom med nu, inlägg där. Öppet mål. Ja, snyggt. Var det första målet? Och nu tillbaks i hörnen. Tillbaks i hörnet. Missade inte din boost. kan du få in en kappe? Nej, jag var för låg. De är mål nu. Nej, jag tror inte det. Jag tror de fick. Eller failar. Nej, sluta skjuta tillbaka den. Jag ser men vad du försöker med. Men jag tillbaka den. Det passar. Ja, det är du långt bort. Kör du hem. Kan du få in den? Nu. Är med? Jag är här, ja. Fan, han bumpar mig. Nej, han sköt den över mig. Nej, nu gjorde jag. Nu. Nej, de missar igen. Vad är det som händer? Den måste du ta på. Jag har ingen buskabbe. Helt naken. Nu är det väl öppet mål, ja. Nu var det öppet mål. Fan. Det där är fan min boost. Kör upp en boost där nice. Istället för att rädda bollen. Ja, du var ju där. Kolla. Nej, jag trodde de skulle nudda den. Nej, kör. Nej. Oh my god. Ibland är jag glad att vi har mig i laget. Åh, oh, yes, Kebbe, så! Nej! Nej, vad fan! Oh. Nej, jag tar det, ta det, Kebbe. Här är mål, ja. Vad? Alltså, vad är det? Vad gör du? Jag hade inte hunnit att ta den, kolla. Vad gör du? Alltså, vadå? Han... Det där var årets fail i alla fall. Nej, det var det. Att du inte tog bollen, den var ju framför dig. YouTube! Oj, vänta. Lämna man. YouTube, det var första matchen för säsongen. Jag och Kebbe spelade ju bättre ihop, alltså, med vissa grejer. Alltså, vi skulle ha vunnit alla games egentligen. Alla borde vi vunnit, faktiskt. Ja. Gilla videon, kommentera vad ni får för rank denna säsongen. Vi vill få rank nästa vecka, så vi ses då. Ha det. Hej då allihopa.